Allting om mens När man pratar om mens finns det flera viktiga ord och begrepp att känna till. Här är några av dem. Menstruation Det är den fysiologiska processen där limoden avvisar dess slämhinna och blod genom slidan. Det är den månatliga cykeln hos kvinnor i fetelålder. Menstruationscykel det är den periodiska cykeln av fysiologiska förändringar som en kvinnas kropp går igenom varje månad i samband med menstruationen. Ägglossning Det är processen när ett ägg frigörs från en äggstock och är redo att befruktas av spermier, vilket vanligtvis sker ungefär mitt i menstruationscykeln. Premenstruellt syndrom det är en samling fysiska och emotionella symptom som kan uppstå hos vissa kvinnor dagarna före menstruationen. Menssmärta Det är smärta och obehag som kvinnor kan uppleva i samband med menstruationen, vilket kan vara mild till svår och inkludera buksmärta, ryggsmärta och huvudvärk. Tampong En vanlig typ av mensskydd som används internt för att absorbera menstruationsblod. Mensskydd, produkter som används för att absorbera eller samla upp menstruationsblod, inklusive tamponger, bindor och menskopp. Mänskopp – en återanvändbar menstruationsprodukt som används internt för att samla upp menstruationsblod. Binda, en typ av mänsskydd som placeras i underkläder för att absorbera menstruationsblodet. Menstruationsbesvär, det kan inkludera alla obehagliga symtom som är förknippade med menstruationen, inklusive smärta, kramper, huvudvärk och illamående. Menscykelns faser, det inkluderar menstruationsfasen alltså när blödningen inträffar. folelykalfasen betyder när ägget mognar, ägglustningsfasen alltså när ägget frigörs, och ute betyder när kroppen förbereder sig för en eventuell graviditet. Att förstå dessa ord och begrepp kan hjälpa till att underlätta kommunikationen och ge en bättre förståelse för menstruationsrelaterade frågor. Innan och under menstruationen kan kvinnor uppleva en rad olika symptom och förändringar i kroppen. Här är några vanliga. Symptom före menstruationen alltså premenstruellt syndrom. Humorsvängningar, känslor av irritabilitet, Nedstämdhet eller ångest Ökad känslighet, känslighet för ljud, ljus eller beröring Trötthet, känsla av trötthet eller sömnighet Brösttömhet, ömhet eller svullnad i brösten Vätskeretention, ökad vätskeansamling som kan orsaka svullnad i händer, fötter eller buken Huvudvärk, frekventa huvudvärk eller migränanfall Buksmärtor, låggradig buksmärta eller kramper, magbesvär, uppblåsthet, gaser eller förstoppning, aptitförändringar, ökad sug efter mat eller krävings. Symptom under menstruationen. Menstruationsvärk, kraftigare buksmärta eller kramper i samband med blödning. Blödning, utsändring av blod från slidan, varierande i mängd och färg, muskelsvaghet. Vissa kvinnor kan känna sig svagare under menstruationen. Mentalt fokus Svårigheter med koncentration eller minnesproblem Yrsel Känsla av svindel eller instabilitet Illamående Vissa kvinnor kan uppleva illamående eller magbesvär Hudförändringar Ökad tendens till akne eller andra hudutslag Hungerkänslor Ökad aptit eller kravins för specifika livsmedel Känslomässiga svängningar, variationer i humör som kan vara mer uttalade än under PMS. Det är viktigt att komma ihåg att alla kvinnor är olika och kan uppleva olika symptom och svårighetsgrader under menstruationen. Om symptomen är svåra och påverkar dagliga aktiviteter betydligt kan det vara klokt att söka medicinsk rådgivning för att diskutera olika behandlingsalternativ eller hanteringsstrategier. Här kommer en diskussion mellan Hanna och Maria kring mensvärk. Hanna Hej Maria! Hur mår du idag? Maria Hej! Jag mår ganska bra, förutom att jag har mensvärk. Det är verkligen jobbigt. Hanna Åh! Oh, det låter jobbigt. Jag har också känt av det ibland. Har du några knep för att lindra det? Maria Ja! Jag brukar ta i och använda en varm vetekudde på magen. Det brukar hjälpa lite, men det är fortfarande en utmaning att hantera det. Hanna, förstår du? Jag har hört att vissa också använder olika örttir eller yoga för att lindra smärtan. Har du provat något sådant? Maria, inte än, men jag skulle vara öppen för att prova det. Det är alltid bra att ha olika alternativ att testa för att se vad som fungerar bäst för ens egen kropp. Hanna, Absolut! Förutom smärtan, hur hanterar du andra aspekter av män som PMS eller humörsvängningar? Maria, jag försöker att vara medveten om mina känslor och ge mig själv lite extra utrymme när jag vet att jag är extra känslig. Att prata med vänner som förstår hjälper också mycket. Hur brukar du hantera sådana saker? Hanna jag försöker också vara medveten om mina känslor och ger mig själv lite extra tid för vila och avkoppling när det behövs. Att prata med vänner eller familj om det kan också vara till stor hjälp. Maria, definitivt. Det är bra att vi kan ha den här typen av öppna samtal om mens och dela våra erfarenheter och tips för att hantera det. Hanna, absolut. Det är verkligen viktigt att bryta tabut kring menstruation och prata öppet om det. Tack för att du delar med dig Maria Tack själv Det är alltid skönt att veta att man inte är ensam om att gå igenom det här Tack för att ni har lyssnat